Så jag ska tvinna ihop de här två alltså. Ja. Ja. Och det är ingen lurt med det här. Nej. Säker? Ja. Ja. Okej då. Sebastian. Sebastian. Jag tror han är död. Fattades bara det. Åh! Fy fan, Vera. Ja, men Jenny, det var bara lite skoj. Här går man och träffar mannen i sitt liv. Så måste ni nödvändigtvis ta livet av honom. Så jävla onödigt. Ja, men vad ska vi göra med honom då? Vi måste köra vidare nu. Det får ni faktiskt ordna. Går och kolla Love Search så länge. Ja. Ringa polisen. Jag tänker inte sitta i något polisförhör. Jag ska med den där färjan. Om 5 minuter åker jag härifrån, då ska han vara väck. Ulf, har du några idéer? Ja, vi kanske skulle kunna prova en grej. Ja, vad tror du? Jo, man kan ju tro att det är en grävling. Folk tittar inte så noga. Nej. Då åker vi. Japp. Det var någon som har kört på en grävling. Vad synd.